God morgon, internet! Det här är en eh, trött och häs och väldigt förkyld Joakim Jardenberg som precis ska lägga den andra dagen på Facebooks utvecklarkonferens F8 till handlingarna. Gisses vilken dag det har varit. Jag är helt... Det är som om man har kört mig i en torktumlare. Eh, Dagen började med en keynote som jag tycker att alla faktiskt borde gå in och titta på. Om gårdagens keynote med Mark Zuckerberg och så där liksom var den här high level keynote, där man slår fast vad som gäller, så fick vi mycket, mycket mer bakgrund idag. bland annat på hur man arbetar med artificiell intelligens och maskinlärning för att försöka hantera den här enorma plattformen som detta är hur man försöker hantera alla olika kulturer som ska samsas här, hur man försöker hantera de här enorma volymerna som det handlar om. Jag ser till exempel någon, någon siffra flyga förbi att det var runt en halv miljard spämmedelande som man liksom sorterar bort löpande. Och man, man fick helt enkelt en, en bra insikt, tycker jag, i vilka, vilka utmaningar det handlar om när man flyttar upp det på den här skalan. Men också är Otroligt intressant att se hur långt man har kommit. Vi fick backa tillbaka till 2014 när man egentligen började arbeta med maskinlärning för att hantera innehållet på plattformen och fram till idag och beyond liksom. Och, och Ja, det är mäktigt. Det som nog gjorde mest intryck på mig däremot under key det var Margaret Stewart som är en erkänt duktig talare också. Hon har jobbat på Youtube tidigare och är nu på, på, på Facebook. När hon pratade om memorialization alltså vad gör vi med folk när de dör på den här plattformen? Hon började så fint att det finns två saker som alla människor på jorden, än så länge i alla fall, har gemensamt. Det är att vi föds och att vi dör. Eh, och födseln är ju ofta inte en del av Facebooks problematik, än så länge i alla fall. Men döden är det ju definitivt. Eh, och då är vi inne på det här igen med, med kulturella skillnader, vi är inne på olika stakeholders. Jag kanske har en idé om hur mitt innehåll ska hanteras efter min död. Mina anhöriga kanske har en, en helt annan uppfattning. Mina vänner kanske har en tredje uppfattning, samhället kanske har en fjärde. Alltså det är så otroligt intressant när man får titta in i de här komplexa strukturerna och börja tänka på de här problemen. Och Margaret sa ingenting om det, men vi måste ju vara medvetna om att hur vi än räknar så kommer det ju en dag en brytpunkt där vi har fler döda än levande människor på Facebook och, och hur påverkar det plattformen och, och så där. Eh, och, och som vanligt kopplingar nu till, till Messenger, då, alltså till den, den privata delen. Ska man liksom kunna fortsätta skicka meddelande till någon efter att de har gått bort? Och, och vad ska i så fall hända där? Ja, det är grymt spännande. Eh, efter keynote sen så var det en oerhörd att få sitta ner i tre stycken runda bordsamtal, Dels med Joaquin Candela som är Director of Engineering Fairness and Bias. Mycket artificiell intelligens, maskinlärning. Och jag fick bland annat fråga honom om han liksom så här rent personligen någonsin känner sig överväldigad av det här. Den här utmaningen de har framför sig om man tror att man kommer inom citationstecken vinna. Och han, han sa utan omsvep att när han först kom till Facebook så, så var det att man kände sig väldigt liten i förhållande till de utmaningar man står inför. Men att ju mer han har lärt sig om det här, och åtminstone börja förstå vad är frågan? Vad är utmaningen? Desto tydligare blir det för honom att nej, vi kommer kanske aldrig att vinna, men vi kommer hela tiden att flytta positionerna och bli bättre och bättre och bättre. Um, och min avslutande fråga till honom var egentligen hur det kändes för honom som arbetade så intensivt med de här algoritmerna. Att när vi tycker att algoritmen gör fel någon gång och vi ska överklaga eller eskalera en fråga så landar det i händerna på en människa. Där vi vet att människorna förmodligen har, har mer bias, mer fördomar och, och mer, mer vinklingar än vad AI har idag. Och jag tycker det är en spännande tanke. När kommer vi i ett läge där vi, där vi åtminstone rent tekniskt behöver slå fast att det är bättre att låta AI fatta de här besluten. Jag jobbar ju mycket med Lufthansa till exempel och där har deras VD sagt att det är förmodligen så att vi skulle redan idag kunna konstatera att en Autopilot flyger planet bättre än vad en människa gör, men då hamnar vi i allting som har med optik att göra. Alltså hur ser det här ut? Hur uppfattas det här av samhället? Hur, hur relaterar man till ansvarsfrågor när det är ett AI som råkar störta planet istället för det överseende vi har med en, en mänsklig faktor? Sjukt spännande. Och, och jag kommer återkomma till allt det här sen, jag måste bara få processa det lite grann. Eh, nästa, nästa möte var med Stan Chodnowski som alltså är oerhört hög höjdare här. Han är Head of product på, på Messenger, så han är verkligen i stormens öga runt det här nu. Eh, och där pratade vi mycket om det här med encryption. encryption. Alltså, min fråga till honom var att vi vet ju att, att staten och myndigheter avskyr end-to-end -end encryption. Hur kommer Facebook att kunna hantera det? Och då blir det mycket hänvisningar till den här konsultativa approachen som Facebook har nu. Att det är ingenting som man liksom bara inför så här, utan alla de här förändringarna man pratar om nu, de kommer att gå igenom flera, flera lager av diskussioner och samtal med berörda stakeholders. Men han var också tydlig att man kommer inte att kompromissa på idén om end-to-end -end encryption. Det kommer att genomföras. Frågan är bara hur. Och sen så var det Catherine Wu som är product management för, för groups. Också superintressant eftersom jag menar, en av sakerna Mark Zuckerberg sa igår det var ju att groups are in the center liksom. Och då var min fråga där hur det liksom matchar mot, mot the future is private. Vi har ju tre sorters grupper idag men om man säger att the future is private och vi samtidigt har öppna grupper, hur kommer det att, att landa? Eh, och Hon gav i principbeskedet att som det ser ut nu så kommer vi fortsätta ha de här tre sorternas olika grupper, eh, men att man kommer lyfta fram dem de på, på olika prominenta sätt och hjälpa oss att hitta rätt i grupperna och så där. Alltså, ska jag försöka sammanfatta den här dagen så är det att, inte helt oväntat, ni kommer ihåg Danning va? Den här, den här modellen av hur vi inledningsvis tycker att saker och ting, när vi börjar lära oss någonting om dem så tycker vi att de är väldigt enkla och så rusar vi upp på peak of Mount Stupid och, och sen faller vi ner i Valley of Despair och Sen så börjar vi liksom vår resa upp i någon slags plateau of sustainability där vi i ett ständigt lärande ödmjukt hela tiden upptäcker nya, nya gråzoner och nya förhållningssätt och så vidare. Och jag måste säga att ju mer jag möter människor här, ju mer jag ser in i Facebooks, ska man säga, djupare grundvalar, desto mer övertygad blir jag om att tron här är tron på människan och tron på att man, att man gör ett arbete med sikte på att göra världen till en bättre plats. Det spelar ingen roll om det är en nykläckt utvecklare som precis har deltagit i ett hackathon här och jag får ett samtal med dem, eller när jag sitter med Stan Chodnowski liksom och försöker komma under skinnet på honom. Det, det är gediget och det är genuint inte det är på riktigt. Men alla är också otroligt överens om vilka utmaningar man står inför. Två och halv användare totalt sett på de här plattformarna och eh, människan är inte alltid god. Då blir det ännu viktigare, tycker jag, att vi allihopa tillsammans försöker dra vårt strå till stacken. Att, att använda de här plattformarna för gott och att, eh, att leta, leta efter de goda möjligheterna och se till att de positiva, positiva demokratiska krafterna faktiskt är de som vinner. Eh, och som ni märker nu så, jag behöver processa detta. Så att eh, jag kommer tillbaka. Det kommer en ny insikt idag imorgon. Vi ses då.